de tävlande i minus 92 kilo herrar börjar för er att varma upp. Det är snart dags. Även herrar minus 62 kilo kan börja varma upp och göra sig redo. Det är snart dags för er också. Malin Axelsson och Helene Revack kan göra sig redo för att köra nästa match på matta 1. Så nästa match på matta 3 är, då är det dags för semifinal i minus 84 kilo, herrar. Det är mellan Amadeus, Lindqvist och Daniel Kohl. Och en suplex nu. Så ni kan hålla er beredda på matta 3. Ja, det var sängen och bakse. Brottar igen. Så här, matcherna för damer, minus 64 kilo. Och det är alltså Evelina Grivik och Sara Svensson som kommer gå emellan varv. Du har fått dina poäng. Minus 87. Matta 2, semifinal. Paja, Bafaya mot Stanislav Tarush kan börja i sin redo. Matta 2, semifinal, minus 77. Paja, Bafaya mot Stanislav Tarush kan börja i sin redo. Paja i röd, Stanislav i blå. Tack. Tre minuter, Lisa! Fötterna. Ja, Lisa. Nice. Vad säger fanklubben? Yay! Ja, en till tumme där också. Bra.